Fru talman, jag vill passa på att tacka och välkomna Anders Alvsberg till den här debatten som egentligen föranletts av Sverigedemokraternas inflytande över svensk skolpolitik. Dessvärre genomförd av Liberalerna. För i anförandet så lyfts faktiskt ingenting om den svenska ojämlikhetsutvecklingen de senaste 30 åren. Ingenting om hur EBO har förvärrat segregationen som har föranlett att vi enligt polisens lista idag har 59 utsatta områden där majoriteten av befolkningen har utländskt påbrå. Det beskrivs ingenting om den precisionsbemanning vi har i förskolorna som omöjliggör för pedagoger och förskolelärare att kunna ta tiden att utveckla sig själva i det svenska språket och möta den elevsammansättningen som råder i många av de förskolorna där ingen i elevunderlaget talar det svenska språket. Det beskrivs ingenting om marknadsskolan. Ingenting över hur man kan förstärka det svenska språket och behovet av kvalitetshöjning i välfärden. Utan istället riktas all kraft åt modersmålsundervisningen. Fru talman, modersmål det är ju det språk som föräldrar talar med sitt barn. Och första språk är det språk som barnet lär sig först, vilket inte alltid är det språk som föräldrarna talar. Jag har egentligen ställt mig frågan själv vad som blev mitt första språk. Var det modersmålet kurdiska? Eller svenskan, det samhällsbärande språket i mitt födelseland Sverige. Idag är det otvetydigt att jag har ett rikt språkligt kapital i båda språken. Förmodligen har jag fått kvalitetssäkring både i den svenska grundskolan och genom modersmålsundervisningen. Modersmålsundervisning, det ger rätt till de svenska barn som inte kan peka på rötter i det här landet att ändå känna stolthet över sin bakgrund. För dessa barn är frågan om tillhörighet viktig. För den möts man av någon gång under sin uppväxt eftersom man har andra förutsättningar än majoritetssamhället. Jag är övertygad om att modersmålet ger mer än ett rikt språk och språkprogression. Den svarar faktiskt mot det grundläggande behov varje människa har att få kunskaper om sin härkomst och på något sätt kontaktskap med sina rötter. Rätten till undervisning i modersmål är, menar jag, en manifestation för det demokratiska samhällets empatiska och solidariska förmåga att erkänna våra olikheter. Men jag är definitivt den första att välkomna kvalitetssäkring på både modersmålet men också svenska undervisningen i svenska grundskolor, förskolor och gymnasieskolan. Men det ska erkännas, likt tidigare talare sa här, att modersmålsundervisning det infördes på 70-talet. Och då var det främsta syftet att underlätta återvandringen till det gamla landet. Eleverna skulle ges goda förutsättningar att bibehålla det egna språket, att utöva kulturell egenverksamhet och upprätthålla kontakt med ursprungslandet. Men det är en annan tid nu. Och faktum är att freden kom till vissa platser, men krigen fortsatte på andra. Det gör att människans tillhörighet i takt med tiden blir flera. Föräldragenerationen kan sakna hemlandet och samtidigt älska sitt nya. Man kan se barnen växa upp i det nya landet och inse att deras självklara etnicitet, plats och framtid är här i Sverige. Idag växer dessvärre en ideologisk politisk kraft som försöker angripa det vetenskapen säger. Att språkutveckling på modersmålet skulle inverka negativt på elevers andraspråksinlärning. Jag vill vädja till statsrådet att inte frånta barn i Sverige rätt till undervisning i modersmålet. Många växer upp med svåra identitetsfrågor, men denna process kan underlättas längs vägen. Angrip gärna kvalitetssäkringen, angrip gärna hur både svenska språkets utveckling i skolan och modersmålsundervisningen kan stärkas i den svenska grundskolan. Men frånta inte barnen denna rättighet. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till